har varit 40 år i yrket och jag kan säga att jag kan det ganska bra. Inte som man säger att man blir full där, för det blir man aldrig. Men hade Sixten Närling... Men vet du vad, mycket... nu låter det som du tycker att man får inte leka med just klassisk. Nej, absolut. Nej, men det är det här. Och allt det här, och jag satt nu när jag åkte ner med tåget från, från Stockholm, så tänkte jag, tänk TV, vad de har sjunkit. Tänk för det världen. Lennart Tyland, Lasse Holm. Men vet du, nej, men vilka, du har vilka mig. Ja. De har mig. Ja, okej, men du är inte inom den genren. Du är ändå inom en debattforum. Ja, okej. Okay. Men tänk så här, får man då leka med det? Nej, inte med den stora konsten får man inte okay, göra. Man får inte leka med den stora konsten. Nej, det får man inte göra. Och hade, är du ju en snopp. Det får du gärna tycka. Hade Sixten Ehrling sett det här, för jag kände honom och jag sjöng mycket på honom både i USA och här i Sverige. Han hade ju tyckt att det här är så lågt så att det inte ens värt är att kommentera. Okej, okay, jag antar att du inte håller med om det. Vem blir det här? Ja, det får jag inte säga. Jag skriver på ett kontrakt om att jag får absolut inte avslöja.